Rätten 2018, vi kommer ha rotselleri som huvudvara. Vi kommer odla upp 1500 stycken små härliga rotselleri som är så spröda och fina. De ska vara 6,5 cm höga och väga 115 gram. Vi ska bara göra 1500. Ja, så här ser det ut nu när vi har rostat dem. Ja, det är någon som är lite högre här liksom. Där får man ju skära till. Det är riktigt härligt. Så ska man ta och krydda de här nu också. En kantarellkräm. Vi ska svarva kålrot. Rulla ihop det igen och baka det i små formar med smör. Den är riktigt krånglig. Ja, det ska vara 160 cm då. Rulla. Tight. Vad gör man inte för konsten? Köttet finns med, men som en lite mindre detalj. Rödvinspresserat högrev. Och det här ser inte så roligt ut, eller hur? Så då kommer jag då pensla dem här med den här chili-majonäsen. Och sen kommer jag då panera dem med oxmärg-crust. Och lite här också, man vet inte riktigt vad som är i. Utan du kommer bara få ett härligt oxmärg-crust med lite så här rökpaprika. Och så skär du det här så kommer då köttet ramla sönder. Och sen kommer det vara en sås då, en riktigt så här härlig kalvsky smakad med rökt kalvsida. Nu har vi då den här smörbakade kålroten, vad vackert. Och nu ska vi på då en lagerbladskräm här. Så trycker vi på lite plutt där på det. Sen på den här då har vi gjort, så det här är ju liksom hälften lök, hälften smör. Så kommer jag lägga på de här på kålroten. Och sen täcka det här med en kålrotsskiva. Ja, nu är det då, det är ju fortfarande något till huvudpjäsen rotsellerin. Den är ju fylld med kantarellkräm. Och för att få den här riktigt elegant och snygg ska vi då toppa den här då med ett litet brödflarn med svampsmör. Och lite surdegsbröd. Så det kommer pimpa så det ser otroligt härligt ut. Ska vi lägga på lite granskott. Sådär, det här har vi då Nobel varmrätten 2018. Vi har huvudpjäsen är bakad rotselleri fylld med kantarellkräm. Vi har svampsmör. Vi har svarvad smörbakad kålrot med lagerblad, lök, senap och lite pickad kålrot ovanför. Och sen har vi sönderkokt långbakad högrev med ett crust där på chili och smärg och lite rökt paprika. Ja, svårare så här var det inte. Svårare än så här var det inte.